Eva Lundborg har precis kommit till servicepunkten i Gunnarsbyn för att diskutera en annons i det kommande numret av byatidningen. Och tidningen är bara en av de saker som de boende i byarna kan få hjälp med. Det är det som knyter ihop oss alla byarna här runt omkring. och man får jättebra bemötande och bra service. Jag tycker det är toppen. Du kan få komma till servicepunkten och få hjälp med kontakter med personer på kommunen, du kan Ta reda på vad det finns det för blanketter till exempel om jag ska deklarera, vad ska jag ha för blanketter då? Få hjälp att skriva ut dem eller betala dina räkningar för de som inte har den möjligheten så finns det dator och låna. Gunnarsbyn höll för fem år sedan på att dö ut och den service som fanns administrerades från Boden och var dyr och svårtillgänglig. Då startades servicepunkten och trenden vändes. Ja, det, det påverkar Gunnarsbyn att servicen finns kvar och det finns ju en framtidstro. Och sen blir det ju enklare också för oss människor att bo här när servicen finns nära. Tillväxtverket i samarbete med föreningen Hela Sverige ska leva vill nu med satsningen Service i samverkan vända trenden för fler orter i landet. Drygt 12 miljoner sattas i 11 pilotkommuner i sex län och syftet är att det lokala näringslivet tillsammans med kommunen ska utveckla servicen för folket i bygden och på så sätt förbättra möjligheterna att bo kvar. Projektet går väl i stora drag ut på att öka samverkan på lokal nivå mellan kommuner och det lokala samhället, lokala utvecklingsgrupper, det lokala näringslivet. Problemet är ju idag att äh, allt eftersom äh, människor flyttar mer till de större tätorterna, det blir, det, det blir ett mindre kundunderlag. De kommersiella krafterna blir svaga så det krävs mer samordning, fler saker under samma tak. Vad brukar du göra här? Ibland kommer man hit och pratar och frågar om saker och får lite svar, ibland och inte alltid. <laughs> och en kopp kaffe om det finns.